Vad fan ska vi ge pengarna till då? Borde vi inte ge det till de där profilerna? För att det var bra liv för dem. Kan vad de kommer göra med pengarna? Shit, vad snygga! Åh, är det italiensk? Mycket snyggare än du vet du. Har du en idé som kan förbättra världen? Dela den med du vet du på axpeace.se. Bäst idé får 100 000.